Åker du båt, Vera? Vad är det som händer, Jenny? Vi åker båt och här kommer det vedträn. Vi ska ha sjö... Vad heter det? Lägga ner båten i sjön. Sjösättning. Vera, Olle är väldigt redo. Har du varit med om sjösättning förut? Har du varit med om sjösättning? Olle? Ja. Tjena. Mm. Vad är det som händer? Mm. Sjösättning. Mm. Har du varit med om sjösättning förut? Ja. Ja, okej. Jag har aldrig varit med om sjöläggning. Oerhört spännande. Här har vi Bosse. Vad är det som händer? Nu ska vi sjösätta. Ja, det är dramatik. Det är dramatik. Och här kommer ekipaget. Här kommer... Åker vi på? Det låter lite så.